Nattport igen. Kristina Olofsson utsattes för kraftigt våld och mördades med en bultsax. En kollega på Visby hotell på Gotland hittade henne död på morgonen den 12 december 1996. Nu har hoppet om att hitta Kristinas mördare återtänts. Polisens kalla fallgrupp i Stockholm har sedan ett år tillbaka jobbat med mordet. Och de har inte gått sysslolösa. Enligt kriminalinspektör Mats Pettersson är de inne i ett intensivt operativt läge och utredningen går framåt. Pettersson bekräftar att de topsat två personer på Gotland och har ytterligare personer att topsa. Sen ska de jämföra proverna med material från brottsplatsen som fanns sparat. Varför just dessa personer ska topsas vill han inte gå in på, men han säger att det är det samlade materialet som gör att det finns anledning. Han understryker dock att det ännu inte finns någon misstänkt och att polisen fortfarande efterlyser tips om mordet.